Det finns alltså människor i, vuxna människor i samhället idag, vars liv domineras utav betalmedel, alltså pengar, som inte vet hur pengar skapas och som inte tror att pengars design påverkar dem på något sätt. Om vi tittar till ordet medborgare, så är det alltså som så här att varje medborgare är medborgenär till statens statsskuld. Så oavsett om du har privata lån eller inte, så är du med och betalar på antingen en kommunal skuld eller statsskulden. Det är därför du betalar skatt, alltså merparten av dina skattepengar går till att betala den ackumulerade räntekostnaden till privatägda banker som staten har skuldsatt sig i ditt namn. För det är som så här att när pengar skapas, alltså de 98% som är krediter i vår realekonomi, så skapas de genom privatägda affärsbankers påstådda utlåning till privatpersoner, företag, kommuner och stater. Så vid skuldsättningstillfället så påstår de sig att låna ut en summa som ska återbetalas med summans värde plus ränta gånger tid plus avgifter. Eftersom att summan skapas och tillförs i realekonomin vid samma sekund som skuldsättningen sker, så finns inte ens dessa pengar från början att betala återbetalande. Och allra minst inte räntans summa eller avgifternas summa. Det är en ren omöjlighet att betala tillbaka. Det är ett av de äldsta pyramidspelen och äldsta blåsningarna vi faktiskt har sedan vi fick våran samhällsform. Och om betalmedlets värde utgörs procentuellt, så är alltså, finns det 100 enheter och så är alltså varje enhet värd 1%. Men skulle du dubbla mängden antal enheter, så är det fast 200 enheter, då skulle ju bara varje enskild enhet vara värd 0,5%. Så alltså vid en fördubbling av antalet enheter i ett betalningsmedel, så halveras värdet av den enskilda enheten. Så ju fler pengar privatägda banker tillför till realekonomin, desto mindre värde får den enskilda kronan. Och det monetära handelssystemet utgörs av monetärmekanik, som är simpel matematik som finns öppet för alla att läsa. Och är alltså så långt ifrån konspirationsteorier och rymdödle, ja, allt möjligt, vad fan alla kallar det för nu, eftersom ni har blivit hjärntvättade utav media, att jag tror att alla som ens överhuvudtaget kritiserar banker är antingen antisemiter eller några foliehattar eller fan som helst. Alltså, det är jättesimpelt. Gå in, läs på Riksbankens hemsida, läs på Bank of Englands hemsida. Läs en historiebok om varför Julius Caesar, Napoleon Bonaparte, Benjamin Franklin, Thomas Jefferson, Otto von Bismarck, Andrew Jackson, varför de gick till historien. Och vad de ägnade hela sina liv åt, så kanske ni förstår ens vidden av magnituden av detta enorma problem som påverkar oss i allra största hand, alltså alla medborgare i alla nationer. Och våra barn och nästkommande generationer. Så för att verkligen få stopp på evig tillväxt på en begränsad planet, så kanske vi ska se det till den evigt växande ackumulerade räntekostnaden som uppstår av när vi skuldsätter oss, och alltså när nationer skuldsätter sig i vårat namn. Det finns inget större hål i statskassan. Alltså det finns ingen större anledning till att inbringa in ökade skatter än att betala av den ökade ackumulerade räntekostnaden. Det är så simpelt det här, att allting expanderar i samma takt av samma orsak. Och vi har inte oändligt med resurser på denna begränsade planeten. Det är hög tid att överhuvudtaget engagera sig i detta, för att
Man kan inte låta hela livet domineras av någonting som man fan inte ens vet hur det skapas eller vad det överhuvudtaget är för någonting. Vi folket hade med enkelhet, och som det påvisat så många gånger i historien också, kunnat skapa vårt egna betalmedel helt kostnadsfritt, som inte var evigt, som inte ackumulerade en evig räntekostnad som skulle återbetalas, utan ett räntefritt betalmedel på medborgarnas villkor, som på demokratiska grunder bestämmer penningmängden. Det här är jätteenkelt, och vi har kunnat, det går inte att rösta om det här. Det finns inget parti inom politiken som vill anamma vilka som skapar pengar. Du kan rösta på alla möjliga olika budgetomläggningar, som de här faktiskt korruptikerna är budgetomläggare. Men såvida ingen tar, alltså, i beaktning vad betalmedlet överhuvudtaget är för någonting, eller vilka som skapar det. Och det är ju faktiskt av den mycket enkla orsaken att de har alldeles för bra positioner i det här samhället. De sitter så tryggt där de gör, med fallskärmar på hur många miljoner som helst, för att inte prata om just de här sakerna till oss vanliga människor. Alltså, ni ska inte ens tänka på de här sakerna allra helst för bankirer, utan ni ska bara engagera er i Paradise Hotel och Ullared och familjen Wahlgren och vilka som leder i Allsvenskan och bröd och skådespel, som romarna sa. För att skifta eran fokus från det egentligen allra störst omfattande och mest fundamentala problemet vi har i hela samhället. Så förrän vi engagerar oss i detta, upplyser våra medmänniskor, så kommer det aldrig någonsin ske en förändring. Inte ens om vi införde ett betalmedel imorgon som var räntefritt, så skulle det ske någon förändring. Om inte alla förstod den verkliga bakomliggande orsaken till att vi inte kan låta ett fåtal privata aktörer styra både penningmängd och utgivandet av betalmedlet. Engagera er nu för fan, det här är jätteenkel matematik. Googla eller vad fan som helst, gör någonting. Sluta gå på partiernas opinionsbildning, medias opinionsbildning. Pajkastning, höger ska vara mot vänster, unga ska vara mot gamla, vita ska vara mot svarta. Det här är bara alltså polariseringstaktiker för att avleda er från de verkliga problemen i samhället. Engagera.